Här i Stockholm är det många bingolottosäljare som står precis ovanför Sergels torg vid tunnelbanenedgången. Och det är nog den mest folktäta plats man kan tänka sig. Och de är oerhört skickliga på att få folk att vilja köpa lotterna. Och det innebär förstås mer pengar till föreningarna. Och igår när jag passerade så kunde inte jag heller låta bli. Så ikväll tänker jag vara med och spela. Det var länge sedan nu. Det ska bli jättekul. Och det var många som tittade på TV4 förra lördagen vid den här tiden. För nyfikenheten var förstås stor på Bingolottos nya skepnad. Med programledaren Lasse Kroner i spetsen. Så nu ska ni känna er varmt välkomna till kvällens program. Över till Lasse Kroner.